Fortsätter med sport. Skidåkaren Per Elofsson fick idag Svenska Dagbladets bragdguld när utmärkelsen delades ut för 77:e året. Skidskytten Magdalena Forsberg var värsta konkurrenten. Svenska Dagbladets guldmedalj för år 2001 har för hans VM-seger och femmilsegern i Holmenkollen tilldelats Per Elofsson. Ja, det allra första jag fick ett sms på min telefon. Och det andra var att knacka på dörren och kom landslagstränaren Magnus Dahlén och sa att det var avgjort och att jag fick bragdmedaljen. Ja, det är ju självklart en av de största utmärkelser man kan få som idrottsman, och det är otroligt stort för mig. Skidförbundet tog idag sin 17:e bragdmedalj. Hur känns det? Det känns fantastiskt härligt, och Per tycker jag är en värdig mottagare av bragdguldet och värdig representant för svensk skidåkning. Har ni inte kört fast lite i skidspåret? Det tror jag inte. Det är så, det hade vi gjort ändå. Och då skidskytte också. Men det fanns andra namn också? Ja, det är Annika Sörenstam och Christian Olsson och Anja Persson. Men det är klart att det var mycket snö i år, men det har varit många år utan snö i den här nämnden. Vad tror du vi får se av Per Elofsson i framtiden? Jag tror att han kommer gå mycket, bli mycket stor skidkung, men det, sånt där kan man aldrig veta. Det kan inträffa saker under resans gång, men visst har han alla förutsättningar att bli en av våra allra största skidlöpare. Skidåkaren Per Elofsson får Svenska Dagbladets bragdmedalj. Han belönas för sina två VM-guld i finska Lahtis och femmilsegern i norska Holmenkollen. Valet stod i första hand mellan Per Elofsson och Magdalena Forsberg. Båda vann världskuppen i år, båda tog VM-guld. Den ena är längdåkare, den andra är skidskytt. Det blev Elofsson. Ja, det är självklart en av de största utmärkelser man kan få som idrottsman, och det är otroligt stort för mig. Nämnden kom fram till att Elofssons insatser vägde lite tyngre. Och i det man lägger man då att han verkligen hade ett tungt förväntningstryck på sig när han började det här året. Svenska skidnationer har ju legat i ruiner i rätt många år. Per vann ju på att han hade hårdare konkurrens. Längdåkningen är hårdare konkurrens än en skidskytte. Även om det är fler länder med i skidskytte, så tycker vi att Per har gjort den bästa prestationen i vinter. Görun nämner bland annat Holmenkollen, femmilsloppet i Holmenkollen, och en och annan har sagt att på sätt och vis var det en ännu större bragd än att vinna i VM. Vad säger du själv? Ja, för mig själv kanske var det bästa loppet under fjolåret, och mest oväntat för mig också.